Man blir så jävla arg, så jävla ledsen när man ser vad Saga Pettersson och många andra blir utsatt för. Vi måste sätta stopp för det här nu. Det är bra nu. Säg nej. Säg nej. Det räcker. Det är inte okej. Sätt ner foten och säg efter. Det är bra nu. Säg Det är inte okej. Sätt ner foten och säg efter mig. Det är fan för jävligt om man vaknar upp och läser sociala medier och ser att det har hänt igen. Med tårar i ögonen blir jag så jävla arg, så vill jag stå framför de här människorna och titta dem i ögonen. Vad är felet, vad är problemet, hur kan man göra så här? Hur fan kan man låta något sånt här begå? Hur fan kan man trycka ner en tjej på 13 år och tvinga henne kyssa deras skor, sen spotta på henne? Vad är det fucking mål? Och sen sprida skiter på nätet och skryta om det. Vad är det för jävla människor som har en sån här grymhet? Men det bästa av allt, vi är många som är emot det här. Det sprider ut som stolthet, vi vet eran svaghet. Därför ni beter på ett sätt som jag skulle säga en sjuklighet. Vet ni ens hur mycket ni skadar någon när ni gör så här? Jag sätter ner min fot och säger, det räcker, det fucking stopp. Jag kommer stå upp för Saga och alla andra som utsätts för det här. Bra nu. Säg nej. Säg nej. Det räcker. Det är inte okej. Sätt ner foten och säg efter mig. Bra nu. Säg nej. Säg nej. Det räcker. Det är inte okej. Sätt ner foten och säg efter mig. Det är klart man lackar under man läser någon sånt här skit. Jag hoppas en dag ni tittar i spegeln och säger, vem fan är det där som tyckte jag hade rätt att skada en person på detta sätt? Jag hoppas verkligen det ramlar ner hur jävla på lätt. Förstår vad ni har gjort och inser att det är stort övergrepp. Jag hoppas verkligen en dag ni inser och förstår vad ni gör. Det här är människan ni skadar, förnedrar och förstör. En människa som kommer få leva med det resten av sitt liv. Skulle vilja veta vad ni hade för motiv för detta initiativ. Inte för att det kommer hjälpa någon, för skadan är ju redan själv. Hur fan tänkte ni, vill ni bara skada, göra en flicka rädd? Fuck allt jag säger, stopp för allt som kan. Det är bra nu. Säg nej. Säg nej. Det räcker. Det är inte okej. Sätt ner foten och säg efter mig. Det är bra nu. Säg nej. Säg nej. Det räcker. Det är inte okej. Sätt ner foten och säg efter mig. Gör det. Jag tycker vi alla sätter ner foten. För sånt här jävla skit får fan inte finnas. Det är fan inte okej. Jag vet att det är många där ute som blir utsatt för samma sak som Saga varit utsatt för. Tack Marwa Karim som lyfter upp det här fallet med Saga. Sätt upp armen nu allihopa. Det här är inte okej för fan.